Det är bra. Det var jättefint och kul. Färgen i sig är ju... den är ju patenterad 3D-färg. Som en kompis med en patent då. Så den är låst då. Så jag är ensam rätt i världen och målar med färgen. Mm. Och jag har haft utställningar ganska mycket i Stockholm. Runt om jag har haft i London. Och ska till Manhattan den 20 november i New York. Så det är en abstrakt surrealistisk konst som jag kallar för treorism. Eftersom det är 3D då så kallar jag för treorism. Ja, en gång till var det? Treorism. Treorism. Så att... det här är femte året i rad som jag har utställning här då. Och tycker det är lite kul, fast jag har kommit till de stora ställena nu, så är det väldigt roligt att visa konst här som jag kom från hela Sverige då. Så det tycker jag uppskattar. Som vi tillverkar, de smycket, de kallas fusing. Och det är egentligen väldigt, väldigt gammal teckning. Alltså man smälter ihop olika sorter glasbitar, ungefär 820 grad. Man kan inte bestämma vilken form som de blir exakt. Bara ungefär kan man bestämma dem. Är de tallrik, det är en liten annan sak. Här kör jag stora glasbitar med olika grossa glasbitar som jag lägger på här. De är krossade glasbitar som man kan lägga på. Och det smälter man först en plattor
en helt platta. Och efterom lägger man dem på en form, en metallform eller en keramikform. Och det sänker man dem ner. Sänk ner? I ugnen naturligtvis, man värmer dem upp i ugnen. Och om man kommer ungefär upp till 700 grader, det sänker de ner automatiskt. Och det är samma sak här också. De gör man så. Man lägger dem platt då, till en grej. Och efterom kan man dem värma upp sakta naturligtvis och det smälter de ner. De kallas glasmåleri. Ja. Och det är egentligen min huvudyrke som jag har. Och det kan man göra väldigt snygga grejer. Och det fixar jag också kurs i såna grejer här. Det är exempelvis en bild som jag har fixat i Schweiz med kommunvapen här. Kommunvapenskylt och de by som ligger kringsrum. Det finns det väldigt, väldigt mycket familjevapenskyld i Schweiz. Och det som en symbol för en familj. Ja, familjevapenskyld, symbol. Som man känner i Frankrike, i Tyskland, Schweiz, väldigt populär, Österrike, Italien också. Och det gör jag naturligtvis också kyrkofönster. Det är en baptistkyrka som jag har byggt här. I Schweiz. Det har jag byggt helt nya fönster för dem. Det är en helt nybyggd kyrka. Och här har jag renoverat kyrkofönster. Det finns det också en kille här i Tranås som gör dem här. Winfried Beyer. Vad? Winfried Beyer heter honom. Han tysk. Och här ser man lite. Ja. Och här ser du lite kort biografi hos mig. Och man kan läsa dem. Jättefint. Tack så mycket. Kanske är en bra tanke. Så det, för den är väldigt tunn och lite känslig och den är lagrat också. Mm. Så att det inte bryter bort någonting. Så den stenen är ju tänkt att det är två människor som håller varandra och är i balans och kan gunga också med varandra vilande. Men man kan också se den på andra sättet, att det är ett ansikte. Men det beror lite på hur man ser själva konstverket. Går upp till höger, sen har du våra tavlor på väggen, sen är det här hemma i sällskapet. Det är hemma, men du får också bli hemma om du vill. Nej. Nej då. Det blir lite långt att pendla. Ja, men sen är det ju den här amatörgruppen. Kör den ut där uppe. Som en sammanslag här på armarna. Jag har tejpat fast rader av bananer. Och ansiktet. Jag vill tanken lite ha som en så här Rambo-aktig eller militäraktig målning. Fast röd. Och så röd clownnäsa. Och bröstet, magen här. Lite som en... I Paraguay är det mycket ursprungsbefolkning. Fortfarande indianer.
Så lite att det är någon blandning av vad man stereotypiskt indianmåleri och Bauhaus. Ja, bananerna. En efter en efter en. Så det var ju ingen lång performance, det var rätt kort så. Men det varit väldigt mycket reaktioner för den här som tog de här första fotona. Hon är nog modefotograf i Paraguay. Ja, men hon Sydamerika. Ja. Fast hon upplevde väldigt starkt att jag höll på att skara i kroppen, medan jag tyckte det här mest uppstod så lite komiskt ut när man tänkte få det inifrån. Så hon påverkas väldigt starkt. Och sen, det är på Nationalmuseet i Caracas. Så du har gjort ett pussel av den som jag ska använda i en webbperformance som vi visar live från Blåvik på måndag kväll och så. Man jobbar helt annorlunda med leran och det blir helt annat uttryck och jag gillar ju det. Och liksom leran här var det får sig lite av sitt egna liv. Och då tycker jag så skönt, för man ger liksom leran lite eget liv. Ja, just det. Det är inte det här perfekta. Nej, visst.